Jag är peppad. Jag är lite orolig över mina öron. Det här med att trycka ut jämna, jag vet inte om jag kan det. Det har också varit ganska mycket snack om att det är med livet som insats. Man går ner på den här 2 meter djupa poolen. Så att, jag har ju också bett en stilla bön. Det bästa var när man kunde sluta tänka på att man skulle andas när det bara gick per automatik under. Alltså kunna vara så länge under vattnet var väldigt coolt. Och hänga i en helt annan miljö. Jag tyckte det svåraste var att få rätt med luften i västen. Antingen så när man släppte ut luft så kunde man hamna liksom platt på botten. Eller om man släppte in luft och så åkte man upp för fort. Det var svårast att hitta någon sorts jämvikt där man ville ligga under ytan, tyckte jag.